Kitty Knutsson här. Lördagen den 19 september är det dags för Östergötlands bokmässa. Jag kommer, och jag hoppas att du kommer. Lasse här, han kommer inte, han har inte tid. Men han är med på bild i den här lilla hyllningsboken till hästen. Den kommer jag att ta med mig dit, tillsammans med mina andra böcker. Vi ses! Kom, Lasse!